det är ju så att alla rider ju bara på en våg av intresse för det vi håller på med helt enkelt. Och jag tror att det återspeglas rätt väl i ett sånt här event också. Det jag ser fram emot mest idag är ju faktiskt att lära mig. Så kunskap. Det är alltid bra. Jag menar, Random Forest kan inte göra något annat än bra känsla. Så det är upppumpat och roligt, ska jag säga. Fantastiskt bra och viktigt att få komma ut så här. Ja, datadagen var ju någonting vi drog igång förra året egentligen då. Och det är en möjlighet för folk i branschen att få träffas, utbyta kunskaper och erfarenheter och så. Men jag tror att det är viktigt att träffas därför att man måste få input utifrån. Man behöver människor. Hur gjorde ni? Hur gjorde jag? Hur funkade det? Bra sätt att hålla sig ajour med vad som händer. Det finns så mycket information i vår bransch som behövs för att kunna optimera och vara lyckosamma. Och för att vi ska kunna realisera vår strategi, att kunna flytta energi i tid, form och rum, så behöver vi datacentricitet och datadrivna beslut. Och där har vi tagit hjälp av Random Forest. Random Forest är ju viktigt för oss för att det bidrar med den spetskompetensen vi själva inte besitter. Vi behöver toppa upp vid de tillfällen när vi behöver spetskompetens inom data. Och sen kan vi sen ta över att och förvalta och drifta istället. Att samarbeta med Random Forest har bara varit enkelt än så länge. Bra kommunikation med alla i hela teamet. Random Forest är en av våra viktigaste parter inom mitt område. Vi har jobbat med dem i många år och de vet vad de håller på med helt enkelt. Och man har inte tid för så mycket annat i mitt jobb. Ja, det har varit en kanondag. Det har varit kul att se kunder, träffa plattformsleverantörer, träffa utvecklare och utbyta erfarenheter. Många bra diskussioner och frågeställningar. Förväntningarna på Random är alltid höga, men de lyckas alltid leverera.